Powerboats P1 beskrivs bäst som havets Formel 1 med hastigheter uppemot 200 km i timmen och med dubbla motorer som ger upp till 1800 hästkrafter. Förarna tävlar i två klasser, dels den mindre supersportklassen när man kör med ombyggda fabriksproducerade båtar som är öppna. Och så värsta klassen Evolution med stängda sittbrunnar där båtarna är specialbyggda rätt igenom för racing.